Kryptomarknaden skakar, bitcoin är ner 20% på en månad och vi har med oss Marco Poblete, jurist och grundare av Vinter, indexleverantör till kryptofonder, för att kommentera detta. Skakar i bitcoin alltså, varför då? Ja, och först och främst stort tack för inbjudan till FN. Så det vi ser idag i datan är en tydlig divergens. Privata retail-investerare, de säljer under osäkerhet och institutionella aktörer de ökar sin exponering. Och det är ett mönster som är värt att förstå. Mm. Ja, vad beror det här på? Om man tolkar det som att man säljer av lite mer riskfyllda tillgångar, varför är börserna då fortsatt på all time high nästan? Så först för att sätta det hela i kontext, vi har sett en 30% korrigering sedan all time high från bitcoins, då, vi tar till exempel bitcoins toppnotering i oktober. Och i det här tillgångslaget så är den då statistiskt normalt. Det intressanta är då vad som har hänt under ytan här. Och du nämner att hur kommer det sig att börsen är då på en all time high. Som jag nämnde tidigare då, att privata investerare och institutionella aktörer, de rör sig i motsatt riktning. Och det har vi inte sett så tydligt som idag, som i år. Och det jag menar med det är att om man kollar på sentimentindex så visar det att privata investerare är mer pessimistiska än nästan någonsin tidigare. Men samtidigt så visar flödesdata att sovereign wealth funds och större aktörer ökar sin exponering. Ett exempel på här är då Norges oljefond som ökar sin exponering med 192%, eller Abu Dhabi ökar med 230% på det senaste kvartalet. Och det här divergensen är tycker jag, ganska intressant. Är det någonting positivt för krypto? Jag tror att när vi tittar på vad som har hänt senast i kryptomarknaden så rapporteras november som den värsta månaden för ETF-flöden sedan lanseringen. Jag tror 3,5 miljarder dollar flödade ut från bitcoin och krypto-ETFer i USA. Och det som rapporterats mindre här dock är att handelsvolymen under samma period var rekordhöga. Bara vi tittar på till exempel IBIT så omsatte det närmast 28 miljarder dollar på en vecka. Och det här motsvarar ungefär 70% av den totala handelsvolymen på den amerikanska börsen. Så när man tittar på negativa flöden, som du nämner att det påverkar priset, med låg volym, då indikerar det på att investerare lämnar marknaden. Men när vi har negativa flöden i kombination med en hög volym så indikerar det snarare på något annat, och det är att positioner byter händer. Så det är ändå väsentlig skillnad. Intressant. Hur ser fördelningen ut på ett ungefär? Som det ser ut just nu på marknaden så har vi ungefär en fjärdedel institutionellt deltagande i krypto, framförallt krypto-ETFer då, vilket är institutionernas föredragna sätt att exponera sig mot det här tillgångslaget. Den näst mest populära är då genom treasurybolag. Och det är en ökning från 10% bara på början på det här året. Så vi har sett en stark institutionalisering av kryptomarknaden där retail har lämnat plats för större institutionella investerare. Hur spelar regleringen kring krypto in i det här större institutionella investerarintresset, ska jag säga? Genius Act som signerades i somras till exempel i USA, föregångaren MiCA i Europa. Hur tillförlitliga är de här ramverken? Ja. Men jag tror att det är betydande. Det skapar en ram som tidigare saknades. Det ger visshet och tydlighet, men tydlighet betyder inte garantier. Nej. Måste man komma ihåg. Och det är viktigt att förstå vad reglering innebär och inte innebär. Det är väl inte helt klart än heller, om vi tänker på i USA då. Precis. Så i USA så är det framförallt för stablecoins och emittenter av stablecoins som regleras, medan i Europa, om man tittar på MiCA, så är det mycket mer helomfattande för hela kryptomarknaden, både för emittenter av då stablecoins, vilket är en anledning till att vi inte har Tether till exempel i EU, utan vi har bara USDC som kommer från Circle. Men även då sätter krav på kryptobörser och emittenterna av dessa tokens.
Apropå Tether som du nämnde, jag tyckte det var väldigt intressant att kreditinstitutet S&P Global Ratings i förra veckan sänkte sin bedömning av stabiliteten där och varnade för att bitcoinfall som vi sett då kan göra att reserver och att man inte kan säkerställa stabilitet helt enkelt. Ja, och vi såg ett uttåg av Tether in från den europeiska marknaden redan tidigare i samband med Mikas införande, och jag tror att det här kommer ställa högre krav på emittenter av stablecoins, särskilt när de har en systematisk risk för samhället i och med ett ökandet användning av stablecoins. Ja. Det ser jag som en positiv utveckling, och jag tror att det kommer också gynna aktörer som är transparenta med sin kollateralisering och kommunicerar det tydligt. Mm. Den här volatiliteten som vi har sett ändå, 30% ungefär sen toppen som du nämnde, riskerar inte det att rubba förtroendet i viss mån bland institutionella investerare? Alltså, när man tittar på datan så ser man ändå ett mönster. Och de som säljer i huvudsak privata investerare som säljer på både ETF-marknaden och på kryptomarknaderna. Och när man tittar på sentimentindex däremot så visar det på historiskt låga nivåer. Men om man tittar på on-chain data, om vi tittar på Bitcoins blockkedja, så ser vi att både valar och institutioner har ackumulerat ungefär 250 000 bitcoin sedan oktober. Och som jag nämnde tidigare så ökar sovereign wealth funds och endowments sin exponering. Så det finns helt klart de här två parterna är inte överens just nu och vart marknaden rör sig. Ja. Vad tror du? Det är ju ganska många som ändå börjar varna för att det kan fortsätta ner ett tag. Bitcoin Investering Strategy i USA till exempel har ju sänkt sin helårsprognos, även sålt aktier i förberedelse för detta genom att då få en större kassa. Hur ser du på risken för ytterligare nedgång? Det kan absolut hända. Jag tror att $80,000 är en teknisk nivå att bevaka. Och går den gränsen så finns det nästa intressanta referenspunkt $69,000 till $72,000 som var förra årets toppnotering. Så jag tror att det här är man kan bevaka de här punkterna ur ett tekniskt perspektiv. Ja, intressant. Det är ju december nu, året börjar lida mot sitt slut. Om du får säga och sammanfatta det hela, vad tror du att det kommer gå? Hur tror du att det kommer gå för kryptovalutor nästa år och vad är det som driver uppgången om det blir en sån? Jag ger inte investeringsråd, men generellt sett så tror jag att om man befinner sig i den här världen och ändå är nyfiken så ska man ställa samma typ av frågor om den här typen av produkter som man gör om vilken finansiell produkt som helst. Det finns saker som har påverkat priset på krypto, på bitcoin. På kort sikt i Japan så ser vi att få räntehöjningar. Samma dag så faller bitcoinpriset med 5%. Vi ser också att på andra sidan att saker som quantitative tightening slutade igår i USA och då kommer det kommer mer likviditet på marknaden. Så båda de här sakerna talar emot varandra. Ena talar för en prissänkning, ena talar för en prisökning av risktillgångar. Och svenskens favoritsätt att investera i kryptotillgångar är ju via ETP. Sverige har historiskt sett varit ganska retail-dominerat. Vi är en otroligt retail-dominerad marknad, både på köparsidan men faktiskt också på säljarsidan. Och det skiljer sig rätt mycket mot till exempel USA, där det domineras av institutionella aktörer nu. Det har väldigt stora institutionella aktörer på båda sidorna. Och jag tror att Sveriges nästa steg är att vi kommer se en institutionalisering även här, där större aktörer både på köparsidan och på säljarsidan kommer att synas mer och kommer att introducera sig i och med att under ganska lång tid så har det huvudsakligen varit privatpersoner som säljer till privatpersoner. Men bara för att kommentera på vad din fråga var. Jag tror att vi kommer ha en långsamt återhämtande marknad med tanke på ändå stoppet på quantitative tightening. Men det kan likväl vara så att vi faller till de här punkterna 80 och 79 som jag nämnde, om det är så att vi når de punkterna. Mycket intressant att ha det här, mycket att ha koll på också, låter det som den närmaste tiden. Stort tack, Michael. Stort tack.
här var en produktion från EFN. Ansvarig utgivare Anders Hägerstrand.